nyplockade gula kantareller. Av det så ska jag göra en kantarellsås tillsammans med stekt kotlettrad. Det blir stekt fläskkotlett med en kantarellsås, lite smörkokta salladsärtor och här i har jag nykokt sparrispotatis. Sen är lite kalfond där också till såsen. Jag kommer börja med att skära upp och bryna köttet för att sen steka klart det i ugnen. Och den har jag satt på 130 grader. Så att jag kommer bryna köttet och sen sätta in hela pannan i ugnen så får det sakta, sakta bli klart medan jag gör såsen. Och där ska bli 4 portioner så då delar jag upp den här i 4 bitar. Då passar jag på att krydda köttet med salt, vitpeppar, varm panna. Då börjar jag med att ta lite rapsolja i pannan. Och sen lägger jag ner köttet i pannan här med den kryddade sidan neråt. Krydda på andra sidan, vitpeppar och salt. En vitlöksklyfta som jag bara krossar lätt, som ska vara med i stekningen här. Och jag vänder på köttet, lägger i vitlöksklyftan och sen tar jag smör. Sen kan man ösa köttet lite grann. Och nu sätter jag in köttet i ugnen. Ugnen står på 130 grader och det här kommer dröja ungefär en 15-20 minuter. Så köttet får gå sakta och under den tiden så hinner jag då göra kantarellsåsen. Och till kantarellsåsen så har jag ju kantareller här. Jag brukar göra så att jag lägger upp dem på skärbrädan så att titta på dem först. De här är ju väldigt fina men det är lite olika storlekar på dem. Och vissa är ju så här, inte jättefina och vissa är ju helt perfekta. De fina kantarellerna bara bryter jag lätt och behåller i ganska stora bitar. För de kommer jag nämligen att steka på slutet och vända ner i såsen så att man får stora fina kantarellbitar i. Och de som är lite fulare, eller man ska säga, de kommer jag finhacka och göra såsen på. De här kantarellerna nu kommer jag bara att hacka ner i mindre bitar. Så har jag en varm panna här. Så då börjar jag med lite olja här i. Sen lägger jag i svampen. Och svampen fräsa. Och här i har jag 2 stycken schalottenlökar. Den ena schalottenlöken ska i såsen och den andra löken ska ju koka ihop med salladsärtorna. Men jag kan ju lika gärna passa på att finhacka allting på en gång här. Spara hälften av löken. Och det här lägger jag kantarellerna nu. Här har jag en torr sherry. Det kommer jag i 2-3 matskedar.
Och det passar väldigt bra till just svamp. Då låter jag sherryn koka ihop lite grann. Och sen har jag här reducerad kallfond, det vill säga en demi-glace som är ihopkokt så att den blir ganska tjock och kraftig. Den här är ju utan salt. Är det så att ni använder det av en buljongtärning eller koncentrat på flaska, spä ut det då så som det står på förpackningen. En deciliter av det här går i. Och här har jag 3 deciliter grädde. Nu får det här koka ihop så att det blir en lagom simmig såskonsistens. Sen ska jag smaka av det med salt, peppar. Och innan serveringen så steker de här kantarellerna och vänder ner i såsen. I den här kastrullen kommer jag ta lite vatten. Några droppar bara. Det här är till ärtorna som ska kokas tillsammans med lök. En matsked smör. Krydda med salt. Det är bra att förbereda nu så att allting är varmt. Så att när man väl ska färdigställa rätten så går det väldigt fort. De här behöver vi bara koka ett par minuter så att de fortfarande är krispiga men ändå lite tillagade. Och såsen kommer ju koka ihop ganska snabbt nu också eftersom jag har en ganska vid panna till den. Och där har jag satt på en varm stekpanna så att jag har till kantarellerna när det är dags då att färdigställa rätten. Köttet är inte riktigt klart än, men jag känner på det. Och nu är det fortfarande ganska mjukt i mitten, vilket betyder att det inte är färdigt tillagat än. Men det börjar kännas ganska stumt. Då är det dags att stänga av ugnen så får köttet sakta gå på eftervärmen. Så att det blir lätt rosa. Viktigaste med fläskkött är ju att köttsaften, när man skär i köttet, är helt klar. Så att inte den är rosa. Såsen kokar. Jag kryddar den med lite peppar. Salt. Jag satt på att smaka av lite grann redan nu. Kommer bli gott. Den är inte färdigkokt än. Men den får koka upp några minuter. Sen är det dags att börja koka ärtor, hacka persilja, färdigställa den här rätten. Stänger jag av ugnen. Får köttet vila på eftervärmen. Så lägger jag i lök här nu. Och salladsärtor. Sen kryddar jag med lite salt och svartpeppar här i. Lock på och nu får de här bara bli varma. Sjuda ett par minuter. Såsen börjar bli klar. Det vill säga att det är rätt konsistens på såsen. Här får man ju välja själv hur tjock man vill ha sin sås. Och den får inte vara för tunn, men inte heller för tjock. Man känner ju stor skillnad nu. När den får koka några minuter, när svampen och löken och sherryn verkligen har fått sätta smak till såsen. Det kommer bli väldigt gott. Ställer jag såsen åt sidan så länge. Så värmer jag upp en panna här till att steka svamp. Och under tiden så kan jag passa på att hacka lite persilja som jag ska vända i potatisen.
Ärtor klara. Ställer jag tillbaka såsen där så den håller sig varm. Så är det dags att steka svampen. Olja. Lite smör. Och sen ner med kantarellerna. Och de här ska ju steka väldigt snabbt nu. De kommer att bli färdigtillagade när de hamnar i såsen. Salt. Lite peppar. Sen lägger jag ner kantarellerna i såsen nu. Får de ligga där. Tar jag ut köttet. Det känns klart. Sätter den där. Och då ska det färdigställas. Papper har jag haft på potatisen här så att fångar upp lite ånga. Lägger i persilja. Lite smör. Sen får man sakta slunga potatisen så här. Så att smöret och persiljan lägger sig runt om. Och då är det dags att lägga upp. Då tar vi den tallriken. En köttbit. Två potatisar. Lägg upp några salladsärtor till. Och sen kantarellsås. Och då är det ju otroligt lyxigt och fint när man får hela kantareller som kan lägga sig på köttet och sen extra sås runt om så här. Fläskkotlett med kantarellsås, persiljepotatis, nykokta gröna salladsärtor. Vilken vardagsfest. Det ser väldigt gott ut. Det doftar ju magiskt. Man ser att köttet är saftigt. Det är glansigt, fint men genomstekt. Fortfarande lite krisp i hjärtorna här. Sen är det gott att ta potatis och få med svampbit på. En riktig lyxmåltid. Och passa på nu när det finns mycket kantareller att göra kantarellsås, soppa, vad ni vill. Ät kantareller bara. Hoppas ni har fått lite inspiration och gillar ni det jag gör. Tummen upp, börja prenumerera, likea. Lycka till med fläskkotlett. Vi ses. Helt perfekt.